Sverige på gång. EFN-patrullen som tar tempen på företags-Sverige. Den här gången har vi landat i Köping i Västmanland, västra Mälardalen. En ort med ungefär 20 000 invånare. En ort som också vilar tungt på en tradition med handel, industri och tillverkning. Men precis som många andra städer i den här storleken så vill man förstås ha hit fler företag, fler invånare. Och vi ska träffa ett gäng personer som gör sitt yttersta för att så ska bli fallet. Köping ligger centralt i västra Mälardalen med pendelavstånd till Västerås, Eskilstuna och Örebro. Invånarna har blivit något fler de senaste åren. Och kommunen håller fram just läget som en bra utgångspunkt för den flexibla familjen som söker en större arbetsmarknad. Men just närheten till annat blir också en av de tuffaste utmaningarna. Hur ska vi få folk att stanna i Köping? Men samtidigt pressar skyhöga Stockholmspriser ut både företag och privatpersoner i hela Mälardalen. Även till Köping förstås. Det här, går vänner, det är äkta hästtagel och den absolut centrala produkten när det gäller att tillverka sängar, åtminstone hästens sängar. Och det här är Perla som har jobbat här i 1,5 år. Hon har helt gått igång på det här. Du kan aldrig tala nog om det här, eller hur? Nej, jag kan prata och du sysslar med forskning och utveckling. Precis. Kom så går vi ut och kikar hur ni gör. Och här har vi en madrass, hur den är uppbyggd inifrån. Och den skulle man nästan kunna jämföra med en jättestor smörgås. Faktiskt, med lite olika pålägg, olika lager åtminstone. Med en massa godis här med naturmaterial. Jag läste lite på då innan vi såg så här. Hästen åkte ju på en braksmäll med finanssmällen. Absolut. 08, jag kommer ihåg en rubrik, brakförlust för hästen och så vidare. Absolut. Det var några tuffa år. Ja, det var ganska många tuffa år faktiskt efter det. Man förlorar 40% av omsättningen i princip över natt. Återförsäljare som gick i konkurs och som inte fick bankfinansiering. Mm. Det tog 5 år för oss att komma tillbaka. Men jag tycker det är ju lustigt för att när man köper en bil, då är det ju helt okej att investera pengar i någonting som tappar sitt värde. Men det här är ju faktiskt en vän för livet. Man spenderar en tredjedel av sitt liv i sömntillstånd. Om man sover ordentligt. Om man sover ordentligt. Ja. Och om man inte sover, vad händer då? Då fungerar man inte. Nej. Är ni fortfarande lika konjunkturkänsliga? Nej, det är vi inte. Men det är klart att vi kan ju åka på och smälla som alla andra. Ja, jag tänkte ju säga, om så är fallet så borde ju du ständigt vara livrädd med tanke på den osäkerhet som präglar världen. Att man får en känsla av att nästan vad som helst kan hända. Ja, och samtidigt så har du vad som väger upp på den positiva sidan. Det är att vi sover i alla. Och vi behöver sova bättre alla än vad vi gör idag. Och det finns väldigt många människor i världen som har råd, oberoende av finanskris eller annat, att köpa hästens sängar. Och det är ju det vi försöker göra genom att etablera oss i många fler länder. Idag så är det ju 90% av vår försäljning som går på export. Mm. Det är bara 10% som vi säljer i Sverige. Mm. Och vi säljer ju 37 länder. Vilken är den mest udda sängform som du har fått på beställning? Ja, som jag har fått har varit en ovalsäng, vill jag minnas. Och en annan som hade ett urtag från sänghimmel som var väldigt speciell. Men jag har ju hört talas om en säng som var gjord som en pianoform, en flygel. Okay. Den har jag inte sett det själv, det var innan min tid. Men det lät ju ganska coolt. Du, om jag säger Schwarzenegger, vad säger du då? Då säger jag fantastiskt. Han kom ner till Berlin och skulle introducera sin Terminator 4-film och det enda han pratade om det var hästens. Och att han diskuterat vår bästa säng med Sylvester Stallone kvällen innan. Halva intervjun gick åt det. Det är ett helt underbart samtalsämne, svenska. Ja, eller hur? Från något horse company då, eller? Ja, och han tyckte då att ja, men det var en fantastiskt dyr säng, är det inte det? Och Sylvester Stallone sa liksom, ja men vad ska du säga, du som har köpt en superdyr bil. Mm. Jag tänkte, ja, men det plågar ju inte dem precis skulle man kunna säga. Nej, men en säng ger ju bättre värde ju, så att Sylvester är ju den smartare av de två kan man säga. Så det är helt klart en väl investerad peng. Ja, men då skriver vi ett kontrakt på den här tycker jag. Yes! Sen slaggar du gott i din hästens säng. Sen sover jag väldigt gott i en 2000T medium.
och så är en blårutig säng också. Så som att, jag skulle få pröjsa. Den, om du skulle köpa den i Sverige så hade du fått betala ungefär 250 000. Ja, har du 250 lax och vill slagga bra så har du madrassen här. Har du sån här själv? Inte direkt va? Det ingår inte personalförmånen. Nej, inte än. Ditt jobb är ju att sälja in Köping. Är det ett tacksamt jobb eller ett väldigt jobbigt jobb? Det är ett väldigt tacksamt jobb tycker jag faktiskt, för att vi har en så bra logistiskt läge i Köping. Vi har två Europavägar, E18 och E20. Vi har järnväg, vi har dessutom som grädden på moset en djuphamn här i Inneköping, en av Sveriges djupaste hamnar som faktiskt en stor del av våra företag här nyttjar för sina transporter. Mm. Så logistiskt sett så ligger vi väldigt bra till och det är ett bra säljargument. Samtidigt ser vi ju i Stockholm en enorm överhettning får man ju säga, med allt dyrare bostäder, svårt att hitta lokaler inbilliga. Men är det här trycket mot Stockholm någonting ni märker 15 mil bort? Ja, faktiskt. Det börjar bli mer och mer. Jag har bara sedan sommaren här nu haft en 4-5 förfrågningar från företag i Stockholm som uppger det som en orsak att det börjar bli trångt och dyrt. Och då tycker man att då ligger vi väldigt bra till. Då ska väl du vara framme där med hålen? Ja, då ritar jag cirklar runt Stockholm och säger att så här nära ligger vi faktiskt. Ja. En dryg timme med tåg. Mm. Så att det är fullt möjligt idag att utlokalisera verksamheten från Stockholm hit. Det företagen behöver idag och där jag ser min roll som ganska tydlig också, det är att försöka göra Köping mer attraktivt på det sättet som de pratar om. Hur får vi hit fler restauranger? Hur får vi hit fler evenemang av olika slag? Köping har runt 1300 företag. Den starka industri- och tillverkningstraditionen ger ett gott affärsklimat. Landstinget är genom sjukhuset visserligen en stor arbetsgivare, liksom Köpings kommun. Men annars snurrar mycket här i den så kallade kugghjulstaden fortfarande runt fordonsindustrin. Med företag som bland andra Volvo och Leax. Hej, det är du som är Anette förmodar jag. Ja, du vet att vi ska träffa Roger om en stund. Ja visst, ja. Roger som alltså är vd och ägare också på Leax Group, en stor underleverantör till fordonsindustrin. De levererar alla möjliga komponenter och det här är också ett familjeföretag ska jag säga. Så häng med in. Hur går det för firman? Det går väl ganska bra. Vi har ju växt under många år och även om vi just nu ser att vi kanske inte har den tillväxt som vi är vana med. Vi har ju en konjunktur som är lite ojämn i världen. Vi har precis gjort en ganska stor satsning i Brasilien och där har vi haft stora bekymmer. Så att, det är tufft. Men det går bättre i Europa. Som och ni har ju ett rätt ensidigt beroende av Volvo och Scania. Vi har, det är väl framförallt på lastbilssidan då misstänker jag. Ja, det stämmer. Vi har väldigt stora affärer både med Volvo och Scania och men även med MAN och andra lastbilsförverkare. Men vi är beroende av lastbilsmarknaden, hur den går. Det är nästan 60% av vår business går till tunga fordon. Och de går nu hyggligt eller? De går bra i Europa. Europa har det varit ett bra år. Vi ser en uppgång på över bortåt 10%. Så att Europa går bra. Nordamerika går bra. Men Asien, Kina går inte bra och Brasilien går inte bra. Ditt företag är naturligtvis viktigt, liksom ett par andra. Känner du ett ansvar för bygden? Jag tycker det är en viktig bit att inse att man som företag på en medelstor ort har man ju en betydelse för både människorna som finns här och kommunen och alltihop. Och vi har ju ett bra samarbete både med kommunen och med de andra industriföretagarna på orten. Vi har en industriförening tillsammans. Vi sponsrar industriutbildningen på gymnasiet så vi ser till att vi får framtidens medarbetare också att välja industrin. Vi har mycket besök från skolorna i 8:e klassar innan de börjar välja för gymnasiet och så vidare. Så att de förstår att industrin idag är något helt annat än det var för kanske 20, 30, 40 år sedan. Det här är ju en verkstadsmiljö. Vi snackar kugghjul, axlar och så vidare. Är det svårt att locka
dagens tonåringar till en sån här plats? Eller tycker de att det här känns ju väldigt trist och segt? Både och, ska jag säga. Jag tycker att det är... Vi har ju en problematik. Köping har ju ingen högskola eller universitet här, utan det är ju att de som växer upp i Köping, de ska ju åka iväg och plugga på andra orter. Mm. Och ibland så har vi duktiga människor som inte kommer tillbaks i ganska stor utsträckning. Mm. Och det är ju naturligtvis ett problem för en ort som Köping när de civilingenjörer och civilekonomer som vi behöver för att sälja våra produkter, utveckla våra produkter och producera våra produkter inte kommer tillbaks. Det var din pappa och en kompis till honom som startade den här firman, och det har ju varit framgångsrikt, och du har väl sprungit här sedan du var barn förmodligen? Ja, jag började städa toaletterna på söndagar. Så där. Det var mitt första jobb här på företaget. Så, det är så du har egentligen aldrig haft något riktigt jobb? Nej, jag har aldrig varit på en anställningsintervju än i alla fall, så vi får väl se om jag kanske... Nej, det är utan det är skämt åsido. Det är ju väldigt, väldigt kul och också bra... Och lite ovanligt också att man lyckas med ett generationsskifte. Men vi lyckades bra med det mellan min far och mig. Jag hade ett mål att jag skulle bli vd när jag var 30, och det lyckades jag bli med några månader till godo. Nordic Cooling Solutions, ytterligare ett intressant företag här i Köping. Och är det något man är lite nyfiken på, så är det ju, hur kommer man på att varumärkesförstärka kylar som affärsidé? Håll med om att det låter lite knäppt. Vi kan börja från första början, så gör vi en analys tillsammans med dig som är vår kund. Mm. Och sen därefter så ser vi att vi har produkten i sortimentet idag, eller nej, jag vill ha en kyl som är som en banan. Då får vi gå till en producent och säga, kan du tillverka en kyl som ser ut som en banan? För nu ska vi kyla bananer. Och sen därefter så ser vi, vad är det för logistiklösning? Ja, men jag är ett nystartat företag, jag har inte finansiella muskler, jag vill ha leasing eller jag vill ha något annat sätt att betala på. Då löser vi det med våra finansieringspartners. Mm. Lönsamhet från dag ett. Mm. Vilket ju låter både lite konfunderande och imponerande. Hur var ni åt då? Nej, men vår affärsidé mottogs ju med stora famnen, kan man säga. Och vi hade ju då stora varumärken med oss från första början. Så första året omsatte vi 27 miljoner. Var det Carlsberg och sådana där? Alltså? Precis. Ja. Andra året omsatte vi 56 miljoner. Och det var en stor snuslansering, alltså snusskåp, som gick ut då. Mm. Sen gick det ner. Sen har vi legat runt 45 miljoner sträcket, kan man säga. Mm. Och nu har vi funnit 60 miljoner sträcket. Och vi har varit lönsamma hela tiden. Mm. Tyvärr har jag missat en trend. Och det var salladsvagnarna. Hur kunde du missa det? Ja, jag förstår inte. Det är helt obegripligt. Det är helt otroligt, visst är det? Nej, men tyvärr så gjorde vi det. Och där vet vi själva hur många salladsvagnar du har i varje ICA-butik idag. Så det är lite synd. Du, alltså ni säljer ju egentligen ingenting i Köping med omnejd. Nej. Och då är ju naturligtvis följdfrågan, så varför ligger ni här? Vi ligger nära E20, och sen ser du också placeringen för Norden. Du har med båt över till Finland, tänkte vi. Och sen har du 2 timmar till Stockholm. Du har 6 timmar Oslo. Och vad ska vi säga, Köpenhamn 8 timmar då. Så det här är mitten av Norden på något sätt? Så det blev här. Mm. Och framförallt så har ju kommunen varit otroligt hjälpsamma med etablering och lokaler och så vidare. Vi har ett jättefint samarbete. Välkommen! Nu drar Sverige på gång vidare till ett helt annat ställe, så vi ses på en annan plats i Sverige.